Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag tänkte jag att jag skulle visa er allting som jag har köpt när jag var i Amsterdam. Och det här är bara en utav mina lådor, jag har 2,5. Oopsie. Jag var jättenyligen i Amsterdam med min mamma. Vi hade en lång weekend där och bara hade liksom gått över morsdag. Det var jättetrevligt. Och jag vloggade inte eller så för min mamma var med. Hon ville inte vara med på det sättet liksom, även om hon är lite på Instagram och sådär. Och ja, alltså vi handlade ju en hel del. Vi åkte inte på en typ, vad ska man säga, en shoppingresa. Men det blev ju såklart en hel del springande i butiker. Och man ville ju inte vara sämre än sin mor, så man köpte ju en del saker. Nu tänkte jag visa det. Det finns jättemycket rolig shopping i Amsterdam. Primark är ju väldigt populärt, jag har handlat en hel del där. Som är en väldigt, väldigt billig affär. Det finns också jättemycket olika skönhetskedjor. Det är bland annat Douglas, heter deras stora. Så det är det ECE Paris XXL, någonting sånt där heter den. Och så är det Ethos, är typ mer av ett apotek, men de har också skönhet och så. Finns hur mycket som helst, men vi var lite blandat. Jag har köpt skor, kläder, mugga, rubbet. Vi har köpt lite hemgrejer. Alltså jag ska visa er allting som jag köpte i Amsterdam. Låt oss hoppa in. Okej, först tror jag att jag ska visa det som jag har plockat upp, för att jag var tvungen att paketera om det för att få hem det. Åh, den här luktar så gott. Det här är en hel korgen köpte jag obviously inte då. Det här är den jag har i badrummet. Med badbomber och bubble bars. Det är de här senaste i botten. Ifrån Lush. Och för er som hänger med mig på Instagram lite mer, om ni inte gör det så borde ni göra det. Så köpte jag Lush badbomber när jag var i Stockholm sist. Alltså för bara ändå väldigt kort sen. Och glömde dem på flygplatsen. Och det är ingen som har hittat dem. Så jag blev av med typ 10 badbomber som jag ändå köpte hem till mig för Erik. Och nu köpte jag ett morsdagkit som jag sen då öppnade upp för att packa ner liksom på Lush. Så här är allt möjligt, lite blandade varianter och sådär. Jag kan inte säga exakt vilka det är, jag hade lappen här någonstans. Men nu vet jag givetvis inte var jag lagt den. Så jag köpte massor av badbomber på Lush och de kostade ungefär som i Sverige. Det var bara att jag passade på när vi ändå var i närheten och Lush fanns det massor utav. Sedan så köpte jag någonting med plats. Jag ska visa det när jag kommer. Allt ligger bara virvar, så jag kommer bara ta allting eftersom. Jag borde som vanligt när jag gör en hall göra mer plats framför mig, och det gör jag aldrig. Men låt oss. Jag var ju på Primark då, där köpte jag en hel del. Bland annat köpte de här jättesöta Stitch, alltså Lilo i Stitch Disney-filmen, hårklämmorna. Och det är såna här, gud vad de här luktar. Allting luktar Mariana. Alltså allting. Allting jag tog med mig hem, jag måste tvätta rubbet alltså. Folk är konstant höga i Holland alltså, det är no joke. Eller i Amsterdam. Alltså till och med den här kartongen luktar det liksom. Men det här är i alla fall 4 stycken små söta Stitch. De hade jättemycket Lilo Stitch grejer på Primark. Så gillar ni Lilo Stitch så skulle ni gilla det. En sak till som jag köpte med Lilo Stitch är den här. Det är en hundsele till Harley. Jag har inte testat den än. Alltså jag har precis kommit hem när jag spelar in den här. Men jag vill plocka undan sakerna så jag tänker att jag haular den så fort som möjligt. när ni ser den här videon så har det nog gått lite tid sedan jag var i Amsterdam. Men jag har inte testat den än. Men det ser ut som att den skulle kunna vara bra. Och den här kostade 6 pund. För övrigt så vet jag inte exakt vad den här kostade. Vänta, det kanske står. Den här kostade 3 pund, de här hårspännena. Nej, 3 inte pund. Euro är vi på nu. Det är bara för att jag var inne på London fortfarande. Men så här, så att den var ju där. Och Primark är ju jättestort och jätteroligt. Men jag var ju precis på Primark med tjejerna i London i mars. När jag fyllde år. Så jag har ju gjort Primark content ganska nyligen. Jag länkar de videorna här nere för det här uppe i lilla cardet. Men en liten hundharness. Vi var på Madame Tussauds. Vet ni vad Madame Tussauds är? Det är en vaxkabinett. Det är en sån här, ja, där de gör en massa, vad ska man säga, ja, vaxfigurer helt enkelt utav kändisar och sånt. Och de hade typ som en Marvel-utställning just nu. Och i giftshoppen där så hade de koppar eller muggar. Och jag köpte en old school Marvel, vad heter det, serietidningsmugg och Baby Groot. Och de här betalade jag 20 euro för, så 200 spänn, så 100 spänn styck typ. Och jag tyckte bara de var så himla gulliga, I love them. Jag ska öppna dem omedelbart, och det är bara vanliga standardmuggar liksom. Och det här är official Marvel merch, liksom. Så här ser den då ut runt hela. It is damn pretty, det har alla de här klassiska då från liksom the first 6 liksom. Thor, Hulken, Captain America, Spider-Man, Iron Man.
I really like it anyway. Supersöt. Jag ska se här, jag kan väl plocka ut Baby Groot också då. Så jag får bort lite skräp. Men alltså Baby Groot, åh, kolla bara på det här så ropa. Jättegullig, jag tycker de var jättefina. Så de köpte jag. Sen köpte jag på Primark lite såna här resförpackningar. För varje gång jag ska resa så har jag samma problem. Så jag köpte lite olika. Det kommer nog någonting mer här i sen. Men det här är i alla fall travel jars. Och det här är travel, ja, men ni ser ju såna här grejer. Den här kostade 1,50 och den här kostade 2, så 20 och 15 kronor. För euro ligger ganska precis på 10 kronan. Så man kan räkna det lite enkelt. Så det köpte jag. Och de här kommer jag definitivt använda mycket när jag är ute och far. På Lush. Det här var anledningen till varför jag gick in på Lush. Den här hade jag redan, det här var typ det enda jag hade bestämt mig för att köpa innan. Alltså, CBD är ju lite, alltså cannabis, hemp, lalala, är ju lite reglerat i Sverige av den anledningen att, alltså i hudvård och parfym och sånt. Men i Amsterdam eller i Holland så är det ju då inte det. Så Lush där har en parfym som heter 420. Och det är då deras CBD-parfym. Och det här är, kartongen slänger vi. Det här är alltså en väldigt, väldigt obviously hemp doft. Väldigt rökig, på mig blir den väldigt, för jag har haft den på mig 2 dagar i veckan här nu. Men den är otroligt rökig, det är som att jag har suttit vid en brasa, ni vet, på vintern, du vet, man är ute, man grillar korv typ vid isrinken liksom. Så doftar jag, väldigt väldigt unik, men jag ville verkligen ha den här. Så den hade jag kikat in på från början och jag köpte 30 ml. Jag tycker ju parfym är så himla roligt, jag har köpt ganska många parfymer. Och jag, ja, jag visste att jag ville köpa den här, älskar den här. Jag tycker genuint väldigt väldigt mycket om Lush parfymer, eller jag tycker om Lush överlag. Så den här köpte jag, stoppa den i lilla hulkmuggen. Sen så köpte jag, det var bara roligt, det var bara en sån här liten fun fact. Jag slängde iväg, jag köpte 2 paket av varje. Alltså Ipren helt enkelt och paracetamol, eller ibuprofen. Ibuprofen, svårt ord. Och paracetamol kostar typ ingenting i stora delar av Europa. I Sverige är det ändå ganska dyrt. Så jag passade på när vi ändå handlade på apoteken. Jag köpte typ skavsårsplåster och sånt, det har jag inte med i haulen, men det använde det där. Så då köpte jag lite värktabletter för att ta med hem. Och det är ju ingenting märkvärdigt, men kan vara kul ändå att tänka att man behöver inte ta med sånt när man åker till stora delar av Europa. För det är så jävla billigt, alltså jag betalade typ, jag vet inte, 1,5 euro per paket liksom. Det är 15 spänn liksom. Så att, that's, I bought that. Sen på Primark så köpte jag den här. Det är en kedja till solglasögonen. Så det är sån här man sätter fast på solglasögonen och sitter runt. Så det här hade alla i Amsterdam, det fanns precis överallt också. Och då köpte jag för 4 euro på Primark också. Skitsnygga och väldigt praktiskt. Jag sa ju det att jag köpte lite mer parfym ju. Så jag köpte här bland annat, det här är Jimmy Choo. Jag har inte öppnat dem sen jag kom hem. Det här är Jimmy Choo Blossom. Jag tittade på den här någon gång för väldigt länge sedan. Nu ska vi se här. Jag vill bara prassla klart, för annars kommer ni väl bli tokiga. Jag luktade på den här på en Jimmy Choo butik eller counter för väldigt länge sedan. Och sen har den här inte funnits, så jag vet inte om den här är på väg att utgå. Men alltså kolla den här flaskan, alltså den här är så jävla fin. Det är en typ, som sagt, jag har ju blivit en parfymfreak. Så förvänta er mycket mer parfymcontent framöver. Jag ska bara komma på hur jag kan göra det bäst. Men det här är en väldigt väldigt söt, alltså ganska så här generic. Det här hade kunnat vara en Britney Spears parfym, men jag gillar ju ändå många sådana dofter. Den är fruktig, blommig och den här är, den är så himla nice. Och jag köpte den till, den var lite nedsatt, fast jag tror att den här köpte jag på det här då som heter ICI Paris XL eller vad fan det heter. Och de hade typ en kampanj, typ så här 20% på doft eller något sånt. Så jag fick lite rabatt också, men jag köpte i alla fall 100 ml i det här till och med. För den var mest prisvärd liksom, alltså det var stor skillnad. Så den här har jag tittat på många gånger. Och aldrig liksom köpt, och sen har den inte funnits. Så jag älskar den här, vet inte om den är på väg att utgå, men jättehärlig. Så lite sånt här, nu ska vi se om jag kan plocka den lite närmare mig. Jag har liksom, jag har byggt ett litet bo här. Jag köpte lite såna här i alla fall då, små, ni brukar ha såna här små bands. Jag köpte också, och de kostar 50 cent på Primark. Jag köpte lite såna här strumpor.
Jag köpte faktiskt ett paket till sen dagen efter för att de här var så bra. För att jag använde dem några stycken där. Men det är såna här som inte syns, ni vet, i skor. Jättesköna, så det köpte jag två par. Och de kostade, det var ett sexpack tror jag det är, i den här för 4 euro. Så det var väldigt billigt. Jag köpte mig en ringklocka till min cykel. Nu ska vi se här. Det är sån här jättefin. Alltså det här är verkligen, det här är en andra typ, vad ska man säga, souveniren som jag verkligen köpte. Amsterdam är ju verkligen en cykelstad. Så den här köpte jag, ska sätta på min cykel. Jag ska be Fredrik göra det imorgon. Här är en till sån här liten, sån här till håret. Sen köpte jag de här, och det här finns i Sverige, men jag har inte sett dem i de här typen av kit förut. Vet jag, älskar ju att göra drinkar och kaffe och iste och sånt, och då använder jag gärna de här från Monin. Jag har andra märken också, men det här är helt enkelt coffee och cocktail syrup. I den här ser passionsfrukten har vi fullstorlek hemma. Mojito, strawberry, coconut och vad heter det? Elderflower, vad heter det på svenska? Fläder, för fan. Och i den här andra så är det salt, karamell, chocolate, cookie och french vanilla. Och de här köpte jag mer till Fredrik än till mig, för att han tycker också det är roligt att göra sånt där. Men det blir ju givetvis till oss båda. Och de har jag ingen aning. Jo, den här kostade 9,99, så 100 spänn. Och den här har ingen lapp, men jag tror att båda kanske kostade ungefär 100. Så de köpte jag. Jättekul, tycker både jag och Fredrik. De här ska jag nog sätta på golvet, tror jag. Så att jag inte tappar glas. Åh, här ligger väskan som jag har köpt. Här har jag köpt på Primark också. En mindre, i typ sån här, vad heter sån där? Det är lite sånt där plastigare tyg. Men en mindre handväska i orange från Primark. Den här kostade kanske typ 3 euro eller någonting. Och jag tyckte den färgen var så himla fin. Och det är jättesmidigt med sån här lite mindre, du vet, nu i sommar. När jag har jättemycket klänningar och så. Och inte kanske har så mycket fickor. Man bara ska ta med typ telefonen liksom. I bought that. Sen köpte jag 2 stycken parfymer på Primark. För att det var 2 för 3 euro. Och jag ville se hur de doftar. Jag har inte öppnat dem än. Men det är Amber och Safir. Och egentligen kostar de 3 euro styck. Men det var alltså 2 för 3. Alltså 2 för 30 spänn. Så jag tänkte definitivt att jag skulle testa dem. Jag tänker att jag gör något liten rekommendationsgrej sen. Ifall att de är bra. Ifall ni är på en Primark för 3. Alltså då 15 spänn för en är ju ganska jävla oslagbart. Jag har köpt lite olika sminkgrejer. Och jag tänker... Åh, något har gått sönder här i. Något är kladdigt. Shit. Jag har köpt i alla fall lite olika sminkgrejer i Amsterdam. Och vill ni så gör jag en sån här som jag gjorde efter London. Testa smink från London. Men jag köpte absolut inte så mycket smink som jag gjorde i London. Jag köpte Dior's nya concealer i 2 färger. För att jag köpte det först på en butik och sen glömde jag bort det. Jag trodde bara att jag tittade på färg. Och sen köpte jag en till på en annan. Men som tur var så köpte jag 2 olika. Jag köpte 1 N och 1 W. Så det är sånt som händer. Men den här har fått så jävla bra betyg. Sen köpte jag ifrån BAE. Before Anything Else heter märket. Och det är ett nederländskt märke. En moisturizer, en tinted moisturizer. Och jag köpte också ifrån Hemma, alltså H-E-M-A. Det är en butik med typ kläder, heminredning. Tänk typ lite Maxi typ, fast utan maten. Alltså allting som brukar finnas på en stor supermarket typ. Och där köpte jag också deras Radiant Skin Tint. Köpte en liten ögonskuggspalett ifrån det här märket som heter BAE. Och en liten pastell... palett, en lila pastellpalett ifrån Be Creative Makeup. Och den här köpte jag på, ja du, på, gud, jag vet inte vilken jag köpte på var. Det måste vara på den här Paris butiken igen. Men kolla vad fin, och så är det ett pressat glitter där i mitten. Jag tyckte bara den var så jävla fin. Jättekul också med ett märke som jag aldrig har sett innan. Så det köpte jag. Det var väldigt lite, jag hade hoppats på att köpa typ mer hudvård, typ såhär CBD-hudvård och sånt. Men det fanns typ ingenting, eller alltså jag hittade ingenting. Och när jag frågade i några av butikerna, så fattade inte de att det är någonting unikt för typ svenskar och så. Så I don't know. Sen köpte jag en bronzer också från BAE och en liquid blush. Så vill ni se de här, nu ska vi se här om jag kan få upp den här bara. Här, ja, det var en bronzer och highlight det. Så vill ni se dem typ så här i en sminkvideo liksom, så gör jag gärna en sammanlagt, eller sammanfattat om ni vill se. Sen köpte jag då en parfym till, och den här blev faktiskt ganska spontan. Men inte super spontan, bara spontan. Jag har luktat på den förut. Det här är den nyaste från Giorgio Armani. Och det är deras Passion, jag vet inte hur man säger det, Eclat. Och det här är då den genomskinliga röda flaskan.
Så missförstå inte, vi ska se här. Eller missförstå inte, vad heter det? Misstolka inte här för deras röda flaska, den som har funnits ett tag. Utan det här är den som har som en genomskinlig flaska och så är det guldtext på. Och den här, och jävlar, alltså jag fick en test ifrån den här när jag köpte blossomparfym. Åh, när jag köpte blossomparfymen. Då fick jag en test på den här. Och jag, alltså jag bara, nej, både jag och mamma, och min mamma gillar inte parfym. Både jag och mamma när vi kom tillbaka till hotellet, vi bara, oh my god, vad är det här? Så jag köpte den här, och jag gillar generellt Giorgio Armanis dofter väldigt mycket. My Way-serien är helt fantastisk. Original C är också helt fantastisk, men jag har tröttat på den som fan. Jag har gått igenom nästan 200 ml, så den är jag trött på. Och sen så älskar jag den rosa som har utgått ifrån Giorgio Armani. Så det är man ju ledsen över. Men det här är alltså den nyaste. Och jag är så himla nöjd med mitt köp när det kommer till den här. Och som sagt, jag har blivit helt parfymgalen. Gud, man kan inte stoppa mig nu, du vet. Jag har inga stopp. Supernöjd i alla fall med dem. Och de köpte jag på samma ställe. Så that's nice. Nu slängde jag något på marken. Den här köpte jag, mamma. Och den här, en sån här typ av produkt har ni också rekommenderat någon gång tidigare. När jag har börjat göra sån här crystal art. Ni vet att man tänker att det är en sån här målad bild, vet, med 1 och 2 och 3 som man ska fylla i med färger. Sådana som jag sätter i kristaller då. Älskar. Men det här är alltså en happy corner. Man bygger alltså ihop hela den här. Så hela den här kommer liksom i små delar som man får sätta ihop. En del av de här, jag vet inte exakt hur det är, men här får man måla alla saker och sånt. Det är typ som ett litet det är som ett 3D-pussel eller som ett, vad heter det, dockhus typ. Mamma köpte också en sån här, hon gillar också att pilla med saker, lägga pussel och sånt som jag. Hon köpte typ ett växthus. Jag köpte den här som är som en flower shop. Och den var inte jättebillig, men både jag och mamma bara, we need that. Like, we totes need that. Hade vi haft större väskor med oss, då hade vi köpt 2, tror jag. Jag tror att jag betalade 35 kanske euro eller något sånt för den. I really loved it. Sen köpte jag, nu ska vi se då. Toppen som jag har på mig förresten är en styck kropptopp i en sån här, ja, det är då från Primark. Och jag köpte den för 5, tror jag, euro. Och det är då Donald Duck, Mickey Mouse och så. Och det är också official merch. Och utöver det så köpte inte jag så jättemycket på Primark. Om ni tittar på min London haul, så vet ni att jag köpte såna här typ på Primark. Typ sån här, jag har ju en sån på mig, jag kan ju, ja, men du vet, en sån här typ av BH. Och det köpte jag ett till trepack, för det här är de bästa såna här mjuka BH:arna jag haft i hela mitt liv. Sen så köpte jag köpte jättemycket kläder till mina syskonbarn. Alla ungarna, de är fyra stycken. De fick allihopa 3 eller 4 eller kanske fler. Några fick fler för att jag inte hade bra grejer var klädesplagg. Men jag köpte inte så mycket kläder till mig. Jag hittade inte så mycket kul, plus att jag behöver inga mer kläder. Jag känner typ att jag har köpt ganska mycket på senaste kläder, och det är inte riktigt min grej egentligen, fast jag tycker det är kul. Så jag höll mig lite, men mamma såg det här och jag bara, oh my god. Det här är alltså ett, jag orkar inte klippa in, I'm super sorry guys. Ni kommer få se det något framöver när jag vloggar något, jag lovar. Det här är alltså ett set. Först är det typ en kropptopp, men den är ganska stor. Alltså den täcker ner till naven på mig. Och sen är det då matchande superhöga byxor. Så det blir inte så, och så är de lite vida, ni ser i botten. Liksom. Och de här är så jävla snygga. Och det var så himla otippat. Jag tänkte att jag kan inte rocka det här, men jag känner mig skitsnygg i de här. Så det köpte jag på Primark. Och de kostade, byxorna kostade 18. Och toppen, nu ska vi se, 12. Så inte jättebilligt. Jo, billigt. Men skit nice. Sen köpte jag också på Primark lite, Oj. Nu ska vi se här. Jag köpte lite leggings, bara svarta färgade. Och jag brukar gilla de som är långa. Jag köpte dem i 2XL, det är den största storleken. 4 euro styck, så jag brukar köpa några stycken när jag är på Primarket. Sen har jag köpt lite mer smink. Jag köpte en Puff Puff Primer ifrån Elf. Och det är en Hemp Derived Cannabis Sativ Primer. Och jag tycker att Elf gör jättetrevliga primers. Och sen måste jag säga att marknadsföringen helt tog mig. Alltså tog, ja, jag ville ha den för att det var cannabis i, eller obviously inte, så är det inte, jag blir inte hög av smärjare på ansiktet, men ni fattar, super super
investerad, så den köpte jag. Där på Douglas som jag köpte den på, så köpte jag också den senaste highlighten och bronsen ifrån Morphe. Och de var inte heller, de var inte heller något billigare direkt där än på Morphes hemsida. Men jag köpte i alla fall ifrån Gilded Glow och Bronze Vibes. De ska jag definitivt testa här på kanalen. Men se till som sagt i vilken typ av video ni vill ha. Sen köpte jag en palett ifrån Douglas egna märke. För den här var så jävla fin. Jag måste ha något vast här. Den här var så jävla fin och den här ser precis ut förpackningsmässigt som Anastasia Beverly Hills paletterna. Alltså de hade typ så här soft glam och en lila för Norvina och sånt som var otroligt lik. Nu ska vi se, nu ska jag inte lägga sig i knät. Men kom igen. Men jag bara, det här var deras typ så här, jag antar kanske sommarkollektion. De hade fler saker, men jag köpte bara paletten. Ni ser, de har den här, du vet, typiskt Anastasia. Kolla på insidan. Hur fin var inte den här? Och det här är då alltså från Douglas egna märke. Och jag tyckte bara att den här var så jävla fin. Grönt och rosa och I really liked date, so I bought date. Sen köpte jag en krämbronzer från Florence by Mills. Jag köpte den i Sen Z. Och den har ni, eller ni har bett mig att testa mer Florence by Mills. Så här ser den ut. Krämrås, jag hoppas att den passar mig bra. Sedan köpte jag lite från Kiko. Jag köpte Kiko och hade släppt en ny kollektion, kolla vad fin. Men jättemycket var slutsålt. Det här är Kikos Festival Glow Keep Shining Makeup Fixer. Och jag har faktiskt inte ännu spelat in videon med sakerna från Kiko jag köpte i London. Så jag tänker att jag slår ihop dem. Men det här var alltså en, ni ser, lystergivande setting spray. Som jag inte kunde hålla tassarna ifrån. Mycket fin. Jag köpte också en lip oil som var nya. Ifrån Kiko. Så det här är Nourishing Lip Oil. Och jag kommer inte ihåg vad de här kostar, men Kiko är ju väldigt, väldigt prisvärt. Och sen köpte jag en till av mina mest använda borstar genom tiderna. Det här är nummer 07 ifrån Kiko. Och nu är den här helt ny. Min är så jävla sliten, den som jag har. Och den är alltså snedskuren och är perfekt att lägga brons och sånt. Men jag älskar den här. Och jag har haft min som jag haft tidigare i typ... Alltså, jag och Fredrik har varit tillsammans i 8 år. Eller mer än 8 år. Och jag tror att jag köpte den här till, alltså Fredrik och de brukade ha hus i Spanien tidigare. Jag tror att jag köpte den här på min första resa till Spanien när jag där. Och det var typ april, så det är mer än 8 år sedan som vi var det. Så det här är nummer 07 och jag älskar den och jag köpte den till. Den brukar alltid vara out of stock. Sen köpte jag också från BAE som jag pratade om innan, deras Dewy Refresh och Set Spray. Och också deras Cream Skin Face Milk Turmeric. Och det är typ som en hybrid mellan kräm och serum som såg så jävla nice ut. Och sen, sista skönhetsväg tror jag, är Paradiso Starlit Nights. Det här är en solid parfym ifrån Primark. Och den här luktade så jävla gott. Jag bara gick förbi någon som höll på med den. Och bara så, den är alltså som ett balm så här. Och den luktar som en... sommardröm, lite så här kokos, lite sött, lite så här. Och den här kommer vara perfekt att lägga först och sen spruta parfym på så att allt kladdar emot den. Kunde inte låta bli den. Luktade skitgott verkligen. Och det var allt jag köpte i skönhetsväg. Och det var ju mycket, såklart. Det vet ni att jag vet, men för att vara mig så var det ganska konservativt. Och det sista som jag köpte på min Instagram så visade jag er att Buffalo, som är mitt favoritskomärke, typ såhär på sneakers och sånt. De hade släppt nu i vår pastellskor, helt i pastell. Givetvis fanns de inte i min storlek, men tro mig, jag hittade något annat. Och de här är bara helt fantastiska. Det här är min favoritstyle från Buffalo och jag har... 6 eller 7 par exakt i den här stilen liksom. Och jag har storlek 42,5 för er som undrar. Och kolla. It's so pretty. Innan jag åkte så köpte jag sandaler därifrån som jag inte tog med mig för det var inte varmt nog än. Men alltså kolla bara. Den här köpte jag på en butik som hette Nelson tror jag. Och de här köpte jag. Och jag bara, my god, I need them. Mom, I need them. Och det hörni, var det jag köpte i Amsterdam. Och det var väl ändå mycket eller? Men det var så roligt i Amsterdam, alltså verkligen så trevligt. Verkligen varit ett besök liksom. Ställ några frågor om du undrar någonting. Hur vill du göra med videon? Vill du ha en testar full video
smink eller vill ni ha någon kategori, säg vad ni vill, så gör jag som ni vill, precis som vanligt. Och sen tackar jag jättemycket för att du tittade på dagens video. Om du är ny här, glöm inte bort att prenumerera. Eller om du är gammal här och ännu inte har tryckt på prenumerationsknappen, så hjälper det mig oändligt mycket. Och jag är så tacksam för alla er som tittar och följer mig. Glöm inte bort att prenumerera, snälla. Det betyder så mycket för mig. Ha det så bra nu, så ses vi igen snart.